Igår så avkunnade Svea hovrätt en dom som skärpte tingsrättens dom, nämligen mot den så kallade kulturprofilen Jean-Claude Arnault. Och domen löd 2 våldtäkter och 2,5 års fängelse. Vi ska lyssna lite grann på hur det lät i nyheterna igår. Jean-Claude Arnault dömdes i tingsrätten till 2 års fängelse emot sitt nekande för en våldtäkt som ska ha börjat som frivilligt oral sex men sen övergått till en våldtäkt. I tingsrätten friades Arnault för den andra åtalspunkten där han 2 månader senare ska ha våldtagit kvinnan när hon låg och sov. Men hovrätten gör en annan bedömning. Kvinnans trovärdiga berättelse var helt avgörande. Hovrätten anser, liksom vid bedömningen av den tidigare händelsen, att målsägarens berättelse har gett ett trovärdigt intryck. Och hennes berättelse får också i centrala delar starkt stöd av vad flera vittnen har uppgett. Han har kallats den 19:e medlemmen i Svenska Akademin, Jean-Claude Arnault, genom att vara gift med akademiledamoten Katarina Frostenson och sin nära vänskap med flera ledamöter ska han haft en unik position i Kultursverige. Frostenson vittnade i hovrätten till sin våldtäktsanklagade makes fördel, men vittnesmålet hade lågt bevisvärde bland annat eftersom hon inte vittnade under ed. Arnault ska överklaga domen till Högsta domstolen. Han hävdar sin oskuld i det här. Jag tror honom. Jag är bekymrad över domen. Han är bedrövad över domen. Och han har gett mig uppdrag att överklaga det här. Det ska vi göra. Mm. Och överklaga då till Högsta domstolen är vad advokat Björn Hurtig menar. Välkommen hit, Elisabeth Massi Fritz. Tack. Advokat och målsägande beträde till den kvinnan som har polisanmält Jean-Claude Arnault. Mm. Du är så att säga försvarar hennes intresse. Du har suttit hela tiden bredvid henne i tingsrätt och hovrätt. Den första frågan är ju hur hon har reagerat på det här. Igår när jag pratade med henne, det var det första jag gjorde när jag snabbt gick igenom domslut och snabbt domskäl, så var hon precis tyst och frågade mig, är det verkligen sant? Och då sa jag, ja, det är sant. Så det var ett väldigt känslostarkt och laddat samtal där hon var lättad, tacksam och det var också tårar. Mm. Och det är så viktigt att komma ihåg att min klient har ju gått med det här i över 6 år. Att ha varit utsatt, bära på trauma, 6 års tid utan att hon ens har vågat göra en polisanmälan. Och när hon väl gör till slut anmälan så har det ju väldigt mycket med MeToo-uppropen att göra. Det finns ett starkt stöd från kvinnor, andra berättelser. Men också fick den här DN-intervjun med Matilda Gustafsson väldigt stor betydelse. Där de 18 kvinnorna berättade. Mm. Och hon kontaktar mig och vill försäkra sig om att just jag kan hjälpa henne innan hon går till polisen. Och jag säger ju förstås ja. När jag sa ja, då visste jag inte riktigt vad det var för en gärningsman och vem som var motpart. Utan jag är ju väldigt specialiserad på våldtäktsmål och brinner för de här frågorna. Så jag tackade ja. Och sen så visade det sig då att motparten var den offentliga person han faktiskt är. Och då började jag också förstå min klient och den rädslan att kanske inte tas på allvar. Vem ska tro på mig? Ska de verkligen tro på mig? Kommer de inte tro på honom? Och vilka konsekvenser får det när jag gör den här anmälan? Så det var alla de här frågor som jag tar upp nu samtidigt som hon ska gå igenom en rättslig process som har varit tuff. Men hon tycker att det var värt det idag. Hon tycker att det var värt det? Ja. Mm. Vad jag tänkte när jag läste igenom domen igår, det är ju att väldigt mycket, och det var väl också vad domaren sa till pressen efteråt, så handlar det om trovärdighet. Mm. Och att det har varit en enig rätt i hovrätten alltså, som har trott på kvinnan och trott på de vittnen som har stärkt bilden av hennes vittnesmål. Just det. Är det här inte ganska ovanligt? Det är ord mot ord. Det finns inga andra människor där under de här situationerna.
Det är ju som lagmannen som är väldigt duktig, tycker jag. Jag lyssnade på presskonferensen och den var nyanserad och logisk och enkel och ser ut som den gör i alla mål som är uppmärksammade. Och jag uppfattade rätten att de har inte bedömt det här målet på ett annat sätt än vad de bedömer andra våldtäktsmål. Och det tror jag helt och hållet på. Så har det varit. För det som är viktigt när man vänder sig till domstol med ett åtal, det är åklagaren som väcker åtal och vi har ju då biträtt åtalet och fört skadeståndstalan, det är ju att domstolen lägger ju bara till grund den bevisning som har lagts fram i målet. Det är bara det som händer i rättssalen som ligger till grund för bedömningen. Media har ju rapporterat om Svenska Akademin och mycket detaljer runt omkring. Det är inte domstolen intresserad av. Det är kan de vara påverkade om det? Jag skulle säga nej. Det är klart alla läser tidningar. Mm. Men att bli påverkad av vad som händer i Svenska Akademin, det tycker jag det är osannolikt. Domstolen har grundat sin bedömning, både i tingsrätten och hovrätten, på den bevisning som har lagts fram. I hovrätten så vittnade också som ett så kallat karaktärsvittne Jean-Claude Arnauds hustru, som har spelat en huvudroll, Katarina Frostensson, som är ledamot i akademin. Vad spelade det för roll? Jag kan ju inte gå in på vad hon sa, för det var ju stängda dörrar. Mm. Däremot så har ju jag sagt så här: bevisvärdet var lika med noll. Och det som kom fram från Frostenson hade ingen betydelse alls. Men domstolen var tålmodig, man tillät försvaret åberopa den bevisning, även om karaktärsvittnen inte egentligen hör hemma i våra svenska rättssaler. Mm. Så tillät man det. Man ville nog visa på ett ödmjukt sätt att vi tillåter den här bevisningen. Mm. Samma sak var ju med den här boken som min klient har skrivit, som åklagaren och jag tyckte, men vad i hela fridens namn har det med åtalet att göra? Mm. Det var beskrivningar där som användes. Men det hade ju inte heller någon betydelse. Mm. Och det visste ju vad vi. Vad hade betydelse egentligen? För att det var, hon hade ju berättat för andra människor direkt efter. Det som har en avgörande betydelse, det är parternas berättelser. Målsäganden, det vill säga min klient, måste bedömas som allt igenom trovärdig. Men det räcker ju inte bara om hon är mer trovärdig än Jean-Claude Arnaud. Hennes berättelse måste också stödjas av bevisning. Och här fanns det bevisning som var stark, det var robust och det var alltså trovärdiga och tillförlitliga uppgifter. I form av andra som kunde styrka hennes berättelse. Hon har i anslutning till de brottsliga gärningarna berättat om vad Jean-Claude Arnaud har utsatt henne för. Och hon har också varit hos en läkare där det fanns en journalanteckning om hennes upplevelser. Mm. Så all den bevisning tillsammans kom ju tingsrätt och hovrätt fram till att det räcker för en fällande dom. Nu ska vi säga att Jean-Claude Arnaud förnekar detta och har gjort hela tiden. Som vi hörde så hans advokat tillsammans med honom, de kommer att överklaga. Och då är nästa instans Högsta domstolen. Ser du att det är möjligt att de tar upp det här? Det är ju väldigt speciella mål som Högsta domstolen tar upp. Jag skulle säga att det är osannolikt att HD meddelar prövningstillstånd. Det finns ingen rättsfråga som är av intresse i det här målet. Det handlar ju egentligen bara hur domstolen värderar bevisningen. Och då ska inte HD meddela prövningstillstånd. Mm. Så jag säger nej, jag tror inte det. Däremot är det inte ovanligt att en försvarsadvokat går till botten med att försöka få en överklagan prövad hos HD. Det ligger ju i hans roll att man kanske säger som han gör, men också prövar att få PT. Bilder som har upprört en del människor är när Jean-Claude Arnaud förs från häktet till rättssalen i handfängslen. Är det nödvändigt, har många frågat. Vad säger du om det här?
Jag tycker det är stötande att människor och även jurister på hög nivå, på Twitter exempelvis, har synpunkter på att det här skulle vara oproportionerligt. Jean-Claude Arnault ska behandlas som vilken misstänkt och tilltalad som helst. Det är allas likhet inför lagen som råder. Och vi ska inte särbehandla honom. Så här är det när man sitter häktad? Och först när man är häktad, då har man handfängsel av säkerhetsskäl in och ut från rättssalen. Och så behandlas alla. Så jag kan inte förstå kritiken mot en säkerhet. För alla är vi ju intresserade av en säkerhet. Och det är också tråkigt för den som är offer att människor, samhället ska ifrågasätta om Jean-Claude Arnault ska behandlas så eller inte. Så det var väldigt stötande även för min klient. För så behandlas alla, att människor inte känner till det. Du, vad har det här för betydelse för kvinnor som inte har vågat anmäla våldtäkter för de tror aldrig de blir trodda? Det är många som säger så. Den här domen betyder väldigt mycket för många kvinnor i Sverige men också faktiskt i Europa. För det här målet bevakas även av Le Monde och New York Times och andra mediekanaler. Den här domen signalerar att alla behandlas lika inför lagen. Den signalerar att det går att få en upprättelse även om brottet är gammalt. Men det visar ju också att det måste förstås finnas stödbevisning. Mm. Men jag tror att domen kommer leda till att fler kvinnor kommer våga nu göra en polisanmälan. Även för gamla brott som ännu inte är preskriberade. Mm. Och för våldtäkt av normalgraden så har man ju faktiskt 10 år på sig. Sen inträder ju preskription. Mm. Men framförallt så handlar ju det här om att min klient har fått en viktig upprättelse. Och upprättelsen leder ju till att hon kan nu sakta men säkert lämna det här och försöka gå vidare i livet. Mm. För det är faktiskt hon som har gjort det stora jobbet genom att berätta i rättssalen, i tingsrätt och i hovrätt. Mm. Tack Elisabeth Massifritt som alltså var målsägande biträde till den här kvinnan som vi har pratat om. Och vi ska än en gång poängtera att Jean-Claude Arnault som dömdes till 2,5 års fängelse förnekar brott han gjort hela tiden.